Nya Espas bygger på Renaults all tidigare kunskap om passiv säkerhet och bilen har fått fem stjärnor i Euro NCAP 2015. Det finns omfattande utrustning för passiv säkerhet som två krockkuddar fram, två sidokrockkuddar i brösthöjd och två sidokrockgardiner för den första raden. Det finns bältesträckare med belastningsbegränsare på första och andra raden. De tre stolarna på andra raden har isofixfästen med tre förankringspunkter.